4, 5, kanske upp till 700 hästar som vi ska få se här. Här har vi de bästa klass 2-förarna i andra omgången. Och ledningen tas av Mikael Nordström före Olle Andersson. Och på tredje plats Hasse Möller. Och där har ni på första och andra plats dagens två stora favoriter i klass 2. Mikael Nordström, veteranen, före Europamästaren Olle Andersson. Och på tredje plats Hasse Möller och på fjärde plats finländaren Mikael Nyvall. Nordströms folkvagn har ungefär 500 hästar på fyrhjulsdrift. Och Olle Anderssons Audi Quattro är den allra starkaste i hela startfältet. Den har en effekt kring 700 hästar. Och den har också prestanda klart i klass med en Formel 1-bil. Anderssons bil lär accelerera från 0 stillastående till 100 km i timmen på 3 sekunder. Men här ser ni att Olle har svårt att hävda sig. Det gäller att ta starten på den här banan. Har man inte varit med i starten, då får man väldigt svårt att hämta upp det man har tappat. Det går att köra om, men det är mycket, mycket svårt. Men Olle har här redan gjort en mycket bra tid i första omgången. Och han vet att även här åker han relativt fort. Och han räknar med att ändå kunna ta sig till A-final. Nordström åker här mycket, mycket fort. Han åker på omgångens snabbaste tid. 2.03.06. Arnesson alldeles efter. Hasse Möller är trea. Och Nyvall, Leif Nyvall, finländaren, är fyra. Mikael Nordström, född i Uppsala, men tävlande och boende i Gävle. Killarna kör om SM och de 20 tjejer som har kommit